Välkomna till Luren och Drejeri. Det är vi som står bakom den här härliga produkten Skotelefonen. Ni har sett Skotelefonen. Nu har vi utvecklat den med ännu fler funktioner. Jag har aldrig någonsin tidigare sett en skotelefon som man kan köra i mikrovågsugnen. Så det tycker jag är en bra ny funktion. Dessutom har du möjlighet att köpa till dobbar som dubbar ditt språk om du ska prata med någon från ett annat land. Ja? Hallå! Hallå! Ja, ich finde das Schuhtelefon super. Ja, ich werde dafür sorgen, dass es hier in Deutschland alle benutzen. För att ni ska bli lika övertygade som vi är om hur bra Skotelefonen är, så frågar vi våra tittare om de tycker att Skotelefonen är bra. Ja, den är jättebra! Ringer du inom 10 minuter för den här smidiga vasantennen. Du kan vattna blommorna när du går, samt så får du en bättre mottagning.